Ja, visst, absolut. Så går på bussen så frågar busschauffören bara, ursäkta mig, går den här bussen till Mönsterås? Nej, säger han, det gör den inte. Då får hon hoppa på andra sidan. Och hon bara, men det finns ju inga dörrar där. Förstår ni att jag känner mig smart då? Jag har en kusin och pratat med mig som är lite dum i huvudet. De kan säga såna grejer bara, vi ska måla om den här väggen vit, förstår du? Nej, jag fattar inte det. Nej, vi ska köpa målarfärg som ligger i en sån här låda. Och så öppnar man den mugg och står man håller så målar man väggen, förstår du nu? Nej, jag fattar inte. Nej! Det är kul att driva med folk som inte förstår ironi. Det är lite taskigt, men det är roligt också. För när vi inte kan i somras och pressbyrån där, så jag handlade tidning till min pappa som heter New York Times. Går in där, hittar inte det. Så jag går till han i kassan och bara, ursäkta mig, ni New York Times här? Han bara, ja, det kanske vi har. Ja, men var har ni den då? Ja, det kan inte jag veta vad vi har den. Har vi den så står det bland tidningarna. Jaha. Så går tillbaka bland tidningarna och kollar så hittar jag den. Så jag ska betala, så kan jag låta bli driva med honom. Så säger jag det bara, jag måste tacka dig för ett fantastiskt arbete du gör. Det är verkligen fin service du ger. Han bara, tycker det är roligt att höra, man gör så gott man kan. Sånt är kul. Och det är också kul att se ut som jag gör. Man råkar ut för roliga grejer alltså. Jag har ju familjen i Skåne. Var där i somras, det var en varm härlig sommardag. Det var de få vi hade den här sommaren. Står på bussen, väntar på bussen. Står på bussen. Hallå, min svenska, stod på bussen. Sen jag var under bussen. Sen bussen körde på mig. Jag stod och väntade på bussen. Och så kom det fram en gammal tant till mig som sa såhär. Du, jag har kommit på varför vi har fått det så varmt här i Sverige då. Jaha, varför det? Jo, för ni invandrare, ni utstrålar sån värme. Nej, så det är därför. Jaha, så men vi hade ju väldigt kallt förra vintern i alla fall några dagar. Hur förklarar du det då? Hon bara, ja du, det var för att de skickade hem så många. Nej, inte bra av dig. Och jag kan säga det, nu är det, är februari månad nu. Jag kan säga så blek som jag är nu, det var länge sedan jag var. Och det är ingen som fattar det nästan, att jag blir solbränd. Det är bara att min skala går i brunt, er skala går i vitt. Eller rött om ni ska vara helt ärliga. Jag till och med kände mig så blek en gång i mitt liv att jag solade solarie. Jag kan säga att jag kommer aldrig göra det igen. Jag gick in i solarie, men det var som att lägga sig i kuvös. Det brände i röven, något så in i helvete. Jag bara, så fick panik efter några minuter, sprang ut därifrån. På vägen ut möter jag en kvinna som är på väg in. Och hon kommer fram till mig och bara, du, vilket solarie hade du? I slutet på 60-talet. Hon fick ett erbjudande om att få åka till Etiopien och jobba på ett barnhem där. Det här var ett erbjudande hon kände att hon inte ville missa. Under den här tiden så var det en enorm svältkatastrof i Etiopien. Hon hamnar i norra delen av Etiopien i en stad som heter Dessie. Och där jobbar hon tillsammans med en annan svensk kvinna som heter Stina. Och i Stinas arbete ingick det att åka till ett flyktingläger och ta hand om övergivna barn. Barn som har övergivits för att föräldrarna är för sjuka för att ta hand om dem. Eller för att föräldrarna har dött. Men det hände också att Stina hittade döda barn. Och den här dagen gjorde hon det. Hon hittade ett dött barn i ett dike. Hon plockade upp barnet för att ta det med sig. Och då märker hon att det andas. Hon ger det barnet till Erna och säger, snälla Erna, kan du försöka rädda det här barnet? Erna räddar barnet via någonting som kallas för kängurumetoden. Det är att man låter barnet ligga direkt mot huden, känna kroppsvärme, höra hjärtat slå. Och barnet klarar sig. Anna ger barnet namnet Ayush Legato. Och tiden går. Ayush bygger på sig, börjar lära sig gå, lära sig prata. Och Anna funderar på, vad ska hon göra med det här barnet? Ska hon behålla det själv? Ska hon se till att det får vara kvar på barnhemmet, få en utbildning där? Ska hon adoptera bort det? Hon vet inte. Och när hon går i de tankarna så får hon ett brev från en kvinna som skriver till henne att hej, jag och min man, vi kan inte få några barn. Vi undrar om du har något barn till oss. Och det här ser hon som ett tecken på att Ayush ska till den här familjen. Brevväxling utbyts, förberedelserna gör, alla papper är klara.
sig Ayushin Gato till huvudstaden i Etiopien, Addis Ababa. Och därifrån flyger de hit till Sverige, Arlanda, Stockholm. Och på den resan förvandlas Ayushin Gato till Marika Karlsson. Det var som landade där. 2 år har det inte blivit. Det var 1975. Det är många år sedan, eller hur? Jag möts som min nya familj. Det är mamma som är sjuksköterska. Pappa som är pingstpredikant. Jag tackar. Vad skulle det vara? Jag brukar säga det till mina föräldrar att om det nu var mitt öde att bli adopterad. Om man tänker den tanken, det var mitt öde. Då kunde jag ha kommit precis var som helst i hela världen, eller hur? Alltså fatta, jag kunde kommit till Florida, till en sjukt rik familj. Fått en egen pool, en bil. Eller kunde kommit till Paris, jag hade glömt att prata franska. Då hade jag gått runt där idag höglackat och stringtros och pratat så. Oui, oui, très bien, on a Och hamnar jag någonstans? Jag hamnar i Mönsterås. Vilken jävla nitlott. Jag var så exotisk när jag kom. 1975, ett litet samhälle i Småland. Jag kan säga att det fanns ingen annan svart människa än jag. Det var bara så. Vet folk, alltså jag var som en albinotigerunge på ett sol. Folk var allfärda för att komma och titta på den och fotografera den. Och hade en tur kom de under matningen och bara ja. Mamma sålde sockervatt till alla som kom. Nej, det gjorde man inte. Man kunde köpa lite afrohår i en påse när man gick för 10 kronor. Jag var annorlunda. Det visade min omgivning med mig att jag var. Du vet, jag var ute och lekte på en lekplats och kom det fram en gammal pensionär till mig och bara, här får du en krona så du klarar dig. Ja, och vi har sett på TV att ni har det svårt. Jag var bara så, ja! Shit, har jag kunnat det? Och så kollar man svaret och bara, nej.